Jag är Peter Uppsty. Jag kommer från Tammerfors. Skrev studenten där och sen sökte jag mig till Åbo för att studera kemiteknik. Jag var jätteintresserad av natur och naturvetenskaper. Och sen ville jag kombinera på något sätt teknikstudier med någonting natur- eller människorelaterat. Och då tyckte jag att biotekniken vid Åbo Akademi var väldigt intressant för mig. Då flyttade jag då till Åbo, började studera här och gjorde diplomingenjörsexamen och håller nu sen på med min doktorsavhandling här. Och det som jag nu studerar är bionedbrytbara polymerer för vävnadsåterbildning. Och noggrannare sagt håller jag på med benåterbildning med sådana här nedbrytbara implantat som återbildar benvävnad. Meningen med det här är att när man då har, man kan ha olika defekter i benvävnad, att man kan råka ut för en olycka eller man kan ha någon sjukdom. Man kan till exempel ha en tumör, man har cancer i ett ben då någonstans och som man då behöver operera bort. Och då behöver man åtgärda den där skadan i benvävnaden på något sätt. Och det som man traditionellt har hållit på med är att man har då det där ersatt den där vävnaden på något sätt. Man har haft kanske något plastimplantat eller något metalliskt implantat som man har ersatt den där skadan med. Att de fungerar nog bra, men de har fortfarande vissa problem, till exempel att de då inte växer med människan, utan de då hålls likadana hela tiden. Om människan växer eller omgivningen ändras på något sätt, så implantatet hålls och det kan sen leda till slut att det här implantatet då liksom på något sätt lösgörs eller att benet bryts sönder eller något sånt. Och det som jag då har som målsättning med min forskning är att istället för att ersätta den här ursprungliga benvävnaden så vill jag återbilda, regenerera benvävnaden. Och för det använder jag sådana här, jag studerade och tillverkade sådana här porösa implantat som är nedbrytbara. Och meningen är då att när man sätter dem in i kroppen så kan cellerna tränga in i implantatet. Omgivningen är så bra för de där cellerna att de tycker om att vara där och de börjar föröka sig. Och småningom börjar de bilda vävnad. Och samtidigt som de bildar vävnad och fyller hela det här implantatet så det där, är det då meningen att implantatet småningom försvinner och nedbryts och omsätts i kroppen. Och slutresultatet är att vi har bara kroppens egen vävnad där kvar. Framtidsutsikterna för det här ämnet ser nog väldigt intressanta ut. Att det här är bara en början till regenerativ medicin som vi håller på med. Att likadant som den läkemedelsutvecklingen slutade inte för 60 år sedan när man hade uppfunnit penicillin, utan den har gått mycket framåt. Så också inom sådana här implantat då, så tror jag att det kommer att hända väldigt mycket i framtiden. Att på 10 år så kommer vi säkert att ha allt mera sådana här återbildande implantat som då istället för att när man nu för tiden försöker då ersätta olika funktioner eller organ, går det allt mer till det att man försöker återbilda den där ursprungliga vävnaden. Att det är inte ett och samma implantat som alla patienter får, utan var och en patient får sin egen skräddarsydda lösning. Om man vill komma till tekniska polymerkemin och studera, så då är det nog såklart kemin som är viktig. Fysik är det bra att kunna, och matematik. Och speciellt om man då håller på med något så här som medicinrelaterat, så är det nog väldigt nyttigt att lyssna noggrant på biologitimmarna också. Att det är nog allmänt naturvetenskapliga ämnen som är väldigt nyttiga här.